Vi är framme vid det 199 avsnittet av Klart. Och också idag handlar det om hur vi med hjälp av struktur underlättar arbetet i vardagen varje dag. Jag heter David Stjärnholm och jag är struktör. Semestern är slut och en ny säsong tar fart. Vill vi inte ryckas rakt in i verksamheten och rusa en hit, en dit beroende på vad som dyker upp, utan istället arbeta medvetet och med god framförhållning, gör vi rätt i att snabbt skaffa oss en tydlig och komplett bild av var vi står och vad som behöver bli gjort den närmaste tiden. Under vår ledighet har det bildats högar i form av olästa mejl, inkommen post och dokument som kollegor lämnat ifrån sig. I dessa högar döljer sig saker som ska göras som vi inte kände till när vi gick på semester. Vårat göra-lista visar numera bara en del av sanningen, så låt oss åter göra den komplett. Gör så här. Vaska fram allt som behöver göras ur det du tagit emot under din frånvaro. Läs mejl, lyssna av röstbrevlådan och gå igenom post och papper andra lagt på ditt bord. Definiera allt som att göra uppgifter och lägg in dem i din lista så den är heltäckande igen. Det här kan ta mycket tid och kanske är kalendern redan full. Men helt krasst har du att välja på att göra det eller skyffla undan allt och hoppas på det bästa. Så tacka nej till alla möten du kan de närmaste dagarna till dess du gått igenom allt inkommet så du åtminstone får så mycket tid som möjligt till det här. En del uppgifter i listan från innan semestern är inte längre aktuella. Ta bort dem helt och hållet. Skölj också bort det du någon gång tänkt skulle vara bra att fixa vid tillfälle men som nu mest känns som en extra tyngd. Lugn, du kommer att få briljanta idéer också fortsättningsvis. Nu är listan kortare igen. Visst är det en befrielse. Först nu, när vi gått igenom allt nytt, kan vi vara trygga med att inget faller mellan stolarna. När vi prioriterar gör vi det bland alla uppgifter, inte bara bland dem vi råkar komma på i stunden. Vardagligt arbete är skön förvissning om att vi har ryggen fri. Hur gör du för att snabbt få en helhetsbild över dina åtaganden? Skriv till mig på david@stjernholm.com och berätta. Allt för många jag möter arbeta med tunnelseende om dagarna och de skulle vara tacksamma för ditt tips om hur man lyfter blicken. Det kan därför hända att jag delar med mig av ditt knep till andra. Vet du, första upplagan av min bok Klart blir superstrukturerad på 31 dagar sålde slut alldeles innan semestrarna. Men lyckligtvis har tryckpressarna gått varma under sommaren så nu finns andra upplagan i lager. Och har du ännu inte beställt ditt exemplar så gör du det på www.strukturboken.se. Tack för idag och på återhörande nästa vecka.